är vi på väg till Gran Canaria. As we can all see, utsikten. Alltså jag och Tobbe var lite trötta på telefonplan. Vi bara bestämde bara, men vi bara åker på semester till Gran Canaria eller någonting. Och vi var där, vi bara kickade in och flippade in med olika massa folk. Och du kan se hur det gick. Det är alltså premiär 8 april, en onsdag 21:55. Hallå!